Ingen dålig första dag. 2 guld, 3 silver, 2 brons. Är ni nöjda? Ja, vi är mycket nöjda med det här. Det har varit en bra dag. Vi har haft det här laget. Vi har vetat vad de har haft för kapacitet. Och utfallet blev ju bästa möjliga. Och imorgon så är det knockout-sprinten. Då säger man ja, Italien, och jag har hört också Norge är lite av de stora favoriterna. Vad har ni för målsättning? Där får du även räkna in Ryssland. De är väldigt starka på det här. Men vi ska inte räkna bort. Vi har en del svenskar som åkt bra. Vi hade Hugo Jakobsson som i Kroatien åkte jättebra. Och vi har på damsidan starka åkare som Linn. Och våra damjuniorer kan säkert överraska också. Så vi kan kanske räkna med någon medalj till, eller hoppas på någon medalj till. Vi räknar definitivt med att kunna få med oss någon medalj till, men kanske inte riktigt lika bra som idag. Men vår målsättning är hela tiden att gå för medalj var vi än startar i. Tack så mycket. Ja, men tackar.